Har du gått i terapi någon gång? Jag har gjort det i New York med min man faktiskt. När vi gick igenom, när vi separerade oss. Sitta där och prata mycket om sig själv och du vet, och gå igenom och varför och så. Alltså man lär sig ju mycket om sig själv, men hon satt och höll med mig hela tiden. Och jag satt där och tyckte, men gud, jag har varit så hemsk liksom. Och jag kände liksom, Varför tänker du så, tror du? För att jag var den som inte var hemma så mycket. Jag började resa och var borta hela tiden och jobba. Och du vet, när man aldrig ser varandra och är borta och lever två olika liv. Så man börjar liksom växa isär mer och mer. Så då kände jag att det var mitt fel, för att det var jag som aldrig var hemma. Ja. Som gift kvinna och fru, du vet. Ja. Då sa jag, nej, men det är inte ditt fel. Så ändå så fick man känna att det inte bara var mitt fel allt liksom. Mm. Så det var ju bra att man fick liksom se från en annan sida också. Ja. Så tack vare henne så blev jag starkare och liksom stick to me liksom, var mig själv. Ja. Det tog några år, men nu känner jag mig helt så här. Jag tror man måste gå igenom något sånt här och för att bli starkare och bli mer, ja, nu kan jag stå på båda fötter på jorden, bara liksom ingenting ribbar mig nu liksom. Går man igenom sån där jobbig grej så blir man mer immun sen. Det tar ju tid, men man kommer ju igenom det liksom.